finns hos Roslund. Stort grattis till bronset. Tack så mycket. Hur upplever du den här bronsmatchen? Jag tycker att vi är det bättre laget, men de bjuder upp till en bra match och det är roligt med hockey. Vad betyder det här att ni tar hem matchen för er? Ja, alltså vi hade ju gärna spelat finalmatch, men det är brons är bättre än fjärde plats, så det är kul. Du gör avgörande målet. Berätta om det. Ja, jag hade lite tur. Flaggade lite flax, går runt målet och sen bara skjuter och så går den in. Vad betyder det när ni tog en timeout där? Vad gjorde den med er efter den? Ja, men han försökte få oss att vakna till lite bara och gå ut och spela lite enklare hockey. Och det funkade. Ni lämnar det här med ett brons ändå. Vad tar du med dig av TV-pucken 2023 i övrigt? Ja, ett jävla äventyr och nya kompisar. Så det har varit jävligt roligt. Stort grattis. Tack så mycket.